Min funktion som behandlingssköterska handlar ju om att snabba upp patientflödet här på akuten. Patienterna behöver ju inte träffa en läkare för att få en korrekt och rättvis bedömning, utan det kan en sköterska absolut utföra själv. Det innebär ju att alla patienter som kommer in kan man ju kanske direkt säga att det här är ingen patient som kommer kunna skickas hem. Men då kan jag komma in där och förbereda för kommande läkarkontakten genom att skriva röntgenremiss, ta prover som är väsentliga i fallet och ge förslag till läkaren som tar över patienten senare. Syftet med tjänsten är ju att underlätta för läkaren inne på akutmottagningen, men även att patienter som annars hade fått vänta i flera timmar i väntrummet här utanför ska få vård inom rimlig tid.